första med sin Volvo där nere. De kör C-nationell. Deras bästa tid igår, 1.02.21. Och då hade man mellantiden 26.30. Men nu gäller det nog att krypa ner mot 25. Så här då. Och nu händer någonting. Han åker av redan innan han passerar garaget. Och måste bärgas från platsen. Ja, det har blivit mycket, mycket svårkört där nere i första böjarna. Och det har gått av mycket så att vi måste ha ner en traktor för att bärga honom. Och då tycker jag att vi kan be datapersonalen om en 10 i topplista och så här länge. Lyckligtvis så är man ju väldigt bra skyddade i en sån här tävlingsbil. De kraschar ordentligt där nere, men det är inga skador på killarna utan de är fit for fight och det är skönt. Och då tycker jag att vi tittar på listan då. Där har vi som ledare just nu Mats Mathiasson, Opel, Lars Magnusson,